Hej och välkommen! Jag heter Åsa Sjölander och det här är min målerikanal. Idag ska jag visa hur jag spänner upp mina papper. Jag kommer visa 3 sätt. Jag börjar med det som jag tycker är mest idiotsäkert på träskivan med klisterremsor. Sen kommer jag även att visa hur jag använder akrylskiva och vanlig maskeringstejp. Och sist avslutar jag med en snabb variant för dig som har lite bråttom. Så det sättet som jag tycker funkar allra bäst, det är alltså på en träskiva eller en spånskiva med såna här klassiska klisterremsor. Det är en pappersremsa med klister på ena sidan som man löser upp i vatten. Och anledningen till att jag föredrar det här sättet är för att jag lyckas få pappret plant varje gång jag gör så här. Om jag använder vanlig maskeringstejp på akrylskiva så är det gärna så att det bucklar sig lite. Så det första jag gör, doppar ner dem i vattnet. Sen låter jag dem ligga här ett tag. Så där, nu har papperna legat en liten stund. Så ska jag ta upp och torka av dem lite. Har jag en ren linneduk först. Låter den rinna av lite grann. Och då är det ju bra att man använder en handduk som det inte är köksfett på, utan att man använder en ren handduk. Så jag tror att det var Arne Isaksson som sa att man ser till så att pappret sväller och sen när det börjar krympa tillbaka, det är precis då man ska klistra fast den. Så under tiden här så river jag ju bara av då. Och de här klisterremsorna, de har en glansig sida där klistret är och så en torr sida som du ska ha uppåt. Så det är egentligen bara att riva av lagom stora bitar. Det klassiska sättet här, det är att man använder lite vatten och så tar man sin remsa och drar igenom. Men jag tycker att det blir lite sulligt, så jag använder en svamp istället. Och kom ihåg nu att så fort du får vatten på det här så blir det klister, så var försiktig. Den här är dränkt i vatten. Jag börjar med långsidorna. Lägger den glansiga sidan på. Och så drar jag bara över den. Sådär. Då tycker jag att det blir lagom klistrigt. Och trycker till. Och så gör jag andra långsidan direkt. Jag trycker inifrån och ut så att jag sträcker ifall det är någonting kvar. Och fortsätter bara med kortsidorna direkt här. Och nu låter jag det torka här tills jag ska måla på det. Och jag behöver inte låta det torka liksom helt, utan det räcker att det torkar på ytan. Jag ska förtydliga också att med klisterremsor så måste ytan vara trä eller spånskiva. Det fäster inte på glas eller akryl. Det kan vara bra att känna till. Jag tänkte att jag skulle visa på akrylskiva också. Och det blir lite annorlunda, då använder jag tejp. Om du använder den vita maskeringstejpen så kommer du behöva skära loss den precis som med klisterremsor, för den är så pass hård.
men den här blå är superbra. Det roliga med den här är att du tejpar fast, spänner upp den, men sen när du tar av den så behöver du inte skära loss den utan det blir en snygg vit ram runt. Och det är väldigt trevligt. Då har jag en akrylskiva under, det kan vara glas också. Jag använder glas från gamla tavelramar ibland. Och det gör jag på samma sätt. Jag börjar med att plocka ur pappret. Och jag gör på samma sätt som med klisterremsorna. Jag tar långsidorna först. Och här kan jag vara lite mer noggrann med var jag sätter den. Om jag vill ha min snygga ram. Så, och så trycker jag inifrån och ut. Sådär. Så. Det här, nu ligger ju pappret på akrylskivan och den ligger liksom stadigt här. Jag kan måla och hålla på utan att spänna fast den faktiskt. Men då gäller det att jag målar nu direkt. Så det här är bråttom-tekniken. Du blöter ner det, torkar av på ytan och så lägger du det på din skiva. Så är det redo att måla. Det var 3 olika sätt att spänna papper på.